vad du läser, det har skrivit sen, ser om ni kanske har så mycket tid. Så, alltså, jag är varken mellanmedel, retrogardist eller kitschmaler, och jag kämpar ingen kamp mot modernismen eller någon annan ismer. Men jag är överens med kuratorerna och författarna av figurationen att hantverksmässig kunskap är extremt nedvärderat och därför också nedprioriterat på kunsthögskolorna. I Norge är inte bara figurativ linje, men också forskolornas modernistiska Bauhaus-undervisning med akttegning, form, komposition och fargelära mer eller mindre avviklet. Så argumentet om att det grundläggande ska andra än kunsthögskolorna ta sig av kunde jag kanske gått med på om så var tillfället. Detta är helt elementär kunskap som alla som ska jobba visuellt, oavsett media, vill ha stor nytta av. Extra essentiellt